Okej, åter till exemplet. Vi ska beräkna en matris som ska motsvara en linjär transformation mellan två vektorrum. Det ena vektorrummet kallar jag för P3 och det andra för P2. Det är inte radiokanaler. Och det är polynomderivata jag tänkt att representera här. Så först måste vi då definiera vad är de här vektorrummen. Så om man nu generaliserar från trean och tvåan här till n, så Pn är tänkt att vara mängden av polynom av grad mindre än eller lika med n. Och varför har jag mindre än lika med och inte lika med? Jo, för att om jag adderar till exempel x upp till 3 med minus x upp till 3 så får jag x upp till, ja, jag får 0. Och jag kan få polynom av lägre grad genom att addera polynom. Och skulle mängden jag försökte representera här vara bara de av grad n, då skulle inte addition vara en operation på den mängden. Den skulle gå utanför den mängden. Så därför är det grad mindre än lika med n. Och det inkluderar också nollpolynomet då. Jag kan representera de här polynomen med hjälp av en funktion som anger koefficienterna. Så det här är typen på vektorerna i det här rummet. Så jag representerar alltså polynom som koefficienter och koefficienterna sparar jag i en funktion. Så om jag vill veta hur mycket den x upp till 3-termens koefficient är så applicerar jag den här funktionen på 3 och då får jag ett värde. Så det är koefficienterna, så att jag har alltså P3 vilket har grad 0 till n betyder n plus 1, det är grad 4. Så den här har dimension 4. Polynom av grad 3 har en konstant term. Och så en x-term, x-kvadratterm och x3-term. Det är 4 konstanter som behövs. Och därför har den grad 4. Och P2 P2 har dimension 3. Och bara för att koppla det här till det vi brukar så måste man ju fundera på då, vilket polynomfunktion menar jag med ett visst koefficientuppsättning. Så eval-p konverterar från ett polynom, en vektor, till en funktion från R till R. Okej, så eval-p på A, som är då en sån här funktion, den är en linjär kombination av koefficienterna ai med basvektorerna kan man kalla det då, pi. Och vad är pi? Ja, pi är en funktion från x till x upp till i. Så notera att det här är förstås inte en linjär funktion. Men hela pi är en vektor. Så att det är inte ett problem att de saker jag representerar som vektorer inte är linjära, utan det är transformationen mellan de här vektorrummen som är linjär. Okej, så att jag har skrivit det här redan på linjär kombinationformen. En summa av skalningar av koefficienter gånger någon slags vektorer. Och sen vet vi då från andra håll att derivatan av dessa basvektorer, om vi då vill derivera x upp till i, ja, det blir i gånger x upp till i minus 1. Eller skrivet i vektornotation, jag skalar den andra basvektorn med faktorn i. Okej, så om jag vet vad derivatan är för basvektorerna så bör jag kunna bygga upp den här matrisen. Jag vill alltså beräkna hela den linjära transformationen. Men jag vill göra det i steget att jag först beräknar en matris som jag kallar för DER med stora bokstäver. Och i den ska jag då fylla i enligt det här mönstret vi hade på förra sidan. Jag ska se om vi kan hoppa tillbaka ett kort. Mönstret var att jag skulle applicera min homomorfi på basvektor 0, basvektor 1, basvektor 2 och så vidare. Och fylla i resultatet i den här matrisen. Okej, okay. Så vad är då derivatan? Om vi börjar i den övre änden. Vi börjar här borta. Derivatan av x upp till 3. Ja, vi vet att derivatan av x upp till 3 är 3 gånger x kvadrat.
Och det som frågas efter i matrisnotationen här, det är vad ska vi skala de olika basfaktorerna med? Det vill säga hur mycket x kvadrat ska vi ha, hur mycket x ska vi ha och hur mycket x0 ska vi ha. Och det vi vet att derivatan av x3 ska vara 3 gånger x kvadrat. Så det betyder att vi har en 3 i den rutan längst ner i höger. Och vi har inga x-termer och vi har inga konstanta termer. Så det är alltså vektorn i vektorrummet P2, polynom av grad högst 2, som motsvarar derivatan av den största basvektorn i rummet P3. Så 003 är en representation i matrisform av vad som händer om vi applicerar homomorfin derivata på just den sista och största basvektorn. Okej, vad händer om vi applicerar det på x kvadrat då? Vilka siffror uppifrån och ner ska stå i den här kolumnen? Är det någon som kan föreslå något i chatten? Noll, det låter alldeles utmärkt tycker jag. Ingen konstant term, 2x och inga x kvadrattermer. Vi har alltså deriverat x kvadrat, fått 2x, konstaterat att det här är liksom x-raden och satt en 2 där. Scale 2 av x upp till 1 så att säga. Och ingenting av x upp till 0 och ingenting av x upp till 2. Ja, och som ni kan gissa på mönstret här så kommer vi då få 1, 0, 0 om vi deriverar x som polynom, alltså x upp till 1. Och vad betyder det? Jo, det betyder att vi har en konstant term. Vi har ingen x-term och ingen x-kvadratterm. Och sista frågan är då, vad ska det stå i den här kolumnen? Uppifrån och ner. Noll, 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 precis. Deriverar vi en konstant så får vi bara nollor. Så vi har 0, 0 och 0. Så totalt sett har vi alltså sparat ner 3 gånger 4 av siffror. Vi har gjort en väldigt konkret liksom, operation, nämligen vi har tagit våra basvektorer och applicerat H på dem. 1, 2, 3, 4 basvektorer. 4 basvektorer för att vi har ett fyrdimensionellt rum som vi går ifrån. Och varje basvektor översätts. Varje fyrdimensionell basvektor översätts till ett tredimensionellt värde för att P2 har bara två dimensioner. Så därför får vi den här asymmetriska matrisen med 4 på den ledden och 3 på den här ledden. Okej, så det här betyder då att om vi vill beräkna derivatan av ett godtyckligt polynom givet som en vektor så kan vi bara multiplicera den här matrisen med den vektorn. Så vi kan alltså använda matrisvektormultiplikation för att beräkna det hela. Och det var den här funktionen som vi kallade för eval mv. Som alltså tar en matris och en vektor och ger en vektor. Så det var ett konkret exempel även om polynomer är lite abstrakta i sin karaktär. Nästa sak jag vill gå till, det är hur man kombinerar homomorfier. Så en allmän regel för homomorfier av den här formen är att man kan sätta ihop dem med funktionskomposition. Så att här har jag då 3 vektorrum, U, V och W. Och jag har 2 homomorfier, H1 och H2. Och jag antar att H1 tar mig från U till V och H2 tar mig vidare från V till W. Och då kan man enkelt visa med definitionen av lintran, vilket är en bra övning. Det kan ni göra som en övning. Sånt kan komma på tentan. Så kan man visa att funktionskompositionen, alltså gör först H1 och sen H2, så är en funktion som tar oss hela vägen från V, U direkt till W.
Det är en homomorfi från U till W. Så det är grundidén. Och då är frågan, hur kopplas det här till våra matriser? Så om jag för varje homomorfi skriver upp en matris, så jag skriver här M1 för homomorfi 1, M2 för homomorfi 2. Så det är frågan, vad ska det stå på den här pilen? Vad är matrisen som motsvarar homomorfin som är funktionskompositionen? Och det är då matrismultiplikation mellan de här två matriserna. Det är liksom inte a priori självklart att det är så, och man kan säga snarare matrismultiplikation är ett sätt att arbeta med bara syntaxen istället för semantiken när det gäller komposition av homomorfier. Så formellt sett, det vi försöker titta på här, det är att om eval av M1 är den här homomorfin, så kom ihåg att tanken var att matrisen skulle vara syntaxen som representerar en homomorfi. Och eval av M2 är den andra homomorfin. Så är ju då per definition härifrån, kompositionen är ju då eval M2 funktionskomposition, eval M1. Och det vi vill hitta en definition för, en mull M, det är någonting som ska stå här nere. Och eftersom idén är att kopplingen mellan homomorfin och syntaxen ska vara eval MV, så är det kravet då, om vi ska försöka hitta en sån mull M, så måste det här villkoret gälla. Att eval av M2 funktionskomposition, eval av M1 ska vara lika med eval av matrismultiplikationen M2 M1. Så jag har inte definierat multiplikationen av matriser än. Jag har bara specificerat den. Och eftersom det här ska gälla för alla matriser, så kan vi formulera det rätt så kortfattat. Nämligen, vi undrar, finns det ett mull M som motsvarar funktionskomposition där vi översätter med hjälp av vår eval? Så det här är samma slags fråga som vi har sett flera gånger tidigare i kursen. Att vi försöker hitta en multiplikation av potensserie eller derivata sekvenser eller komplexa tal eller motsvarande som motsvarar en annan operator. Här är det lite ovant kanske att det är funktionskomposition som är specifikationen. Men det är precis den här bilden som illustrerar det då. Att om vi vill sätta ihop två stycken linjära transformationer, så får vi en funktion. Men kan vi hitta matrisen? Och om man utvidgar det ännu mer i ord, så betyder det alltså, om vi bara vet vad H1 gör med sina basvektorer och vad H2 gör med sina basvektorer, som inte är samma basvektorer som H1, då är alltså tanken att vi ska kunna kombinera ihop det och komma fram till vad gör funktionskompositionen med basvektorerna i U. För det är fortfarande i tanken då att den här matrisens kolumner ska vara funktionskompositionen på E0, funktionskompositionen på E1 och så vidare. Ja. Och för att komma till en definition av mull, så behöver jag introducera lite typer och funktioner. Så först och främst, så låt oss nu fixera oss vid att vi representerar funktioner eller vektorer som funktioner. Så att jag säger här, en vektor över skalärerna S med indexmängd A är helt enkelt funktioner från A till S. Tvådimensionella vektorer, och då betyder att mängden A har bara två element. Tiodimensionella så har den 10 element, och vi kan också ha oändligt dimensionella rum. I alla fall, vi har beteckningen vektor SA för det här begreppet. Matriser över skalärerna A och med två indexmängder A och B, eftersom de är tvådimensionella, alltså som syntax. Det är en funktion, och här är kanske inte självklart vilken ordning man ska välja, men det här är den definitionen som vi kör med i boken. En funktion från B till A till S. Så om vi hade exempel med polynom, så har vi alltså ett tal som motsvarar vilket
polynom vi har och ett som motsvarar vilket koefficient i det polynomet. Och så får vi ut en skalär i varje fall. Och eftersom vi har definierat a till s, vi har kallat det för VSA, så kan vi också se det här som en uppsättning vektorer. Alltså en matris är en funktion från b till vektorer. Okej, förresten så bytte jag namn här på u, v och w till a, b och c för att matcha de här a-na och b-na som vi har här. Så jag kommer alltså tänka mig hela tiden att vektorum a är vektorer över indexmängd a, lilla a. Vektorum b är vektorer över indexrum lilla b och så vidare för c. Okej, nu är det så att om matriser är funktioner så kan vi göra vissa enkla operationer på matriser. Till exempel transponera. Alltså transponera en matris, som ni kanske minns, det är ju att flippa den liksom rent, vad ska jag säga, man speglar den i en diagonal. Och typen på transponering här blir att vi byter plats på de här två argumenten, A och B. Så istället för, vi byter plats på rader och kolumner kan man väl enklast säga. Så att om vi har en matris över några skalärer S med två mängder som indexerar den, så indexerar vi den åt motsatt håll. Det är vad transpose gör, transposition. Nu är det så att vi kan implementera den väldigt enkelt. Så M här är den här matrisen. Notera att matrisen betyder en funktion. Vi kan definiera en funktion som är samma matris men med argumenten i motsatt ordning. Alltså matrisen M förväntar sig I och sen J. Och dess transponerade version tar J först och I sen. Och det finns en fördefinierad definition i Haskells prelud som heter flip, som jag kommer att använda eftersom det är kortare att skriva ut på de här jamboard än transpose. Men transpose är alltså precis samma sak som flip. Ta en matris och flippa rader och kolumner. Nu är det så att vi noterade också att MSAB var samma sak som B-pil vektor SA. Alltså vi kan se en matris som en uppsättning av vektorer. Det betyder att vi kan också se typen på transpose som att den tar en matris, den här matrisen, och sen ger den en annan matris. Men den matrisen kan också ses som en funktion från A till vektorer SB. Och det den här praktiken gör är att den tar en matris och ett kolumnnummer, kolumnindex, och ger den kolumnen. Och varför pratar jag om getCol? Jo, för att den här definitionen om homomorfier använder sig av kolumner. Att vi sparar våra resultatet av homomorfin, alltså det här H av E0, H av E1, H av E2 och så vidare, som kolumner i en matris. Så därför är det också relevant att kunna plocka ut kolumner ur matriser. Och det intressanta här då är, med det här valet av representation som funktioner, så blir faktiskt getCol samma som flip och samma som transpose. Och där kan man ju klia sig i huvudet och undra hur referensdagar det går ihop. Men ni kan titta på detaljerna i Haskell-koden senare. Typmässigt stämmer det, och det finns inte så mycket val med de här typerna för de är så polymorfa. Så att plocka ut en viss kolumn med den här argumentordningen då. Först tar du matrisen och sen kolumnnumret och ger den vektor. Det är samma sak som att anropa flip på matrisen. Och varför? Ja, alltså, ta en matris och en kolumn. Det är samma som att ta en matris och en rad i transponerade matrisen. Och rad, att plocka ut en rad, det är det som den här funktionen, matrisfunktionen gör. Man väljer först en rad och sen en kolumn. Och flippar man den så får man först en kolumn. Vad står det nu någonstans? Där. Först en kolumn och sen en rad. Okej, så att med de här typerna och de här hjälpfunktionerna så kan vi försöka närma oss definitionen av matrismultiplikation. Så
För att få lite mer konkret bild då, så om vi tar ett exempel först så att man inte helt är ute och cyklar. Om vi väljer A som det tvådimensionella begreppet som vi hade för några slides sen, det vill säga mängden av bara x och y, och B till exempel 0, 1, 2, kanske det är andra grads polynom, det tredimensionella rummet av andra grads polynom. Och så C bara för enkelhets skull tar vi en enelements mängd. Så notera att det här är lilla a, lilla b och lilla c. Det är det vi indexerar över. Och stora a är en funktion från lilla a till exempel reella tal. Stora b är funktion från tre värden till reella tal. Och stora c är funktion från ett enda värde till reella tal. Alltså c är i praktiken bara skalärer då. Alltså stora c är bara skalärer. Så ett exempel på en matris M1 som ska representera en homomorfi från det tvådimensionella till det tredimensionella rummet. Det är då, nu har jag funktionen H1 här. H1 applicerat på första basvektorn EX. Det här är ju första indexet i mängden A. Och sen är det H1 applicerat på EY, andra indexet i mängden A. Vi har bara de två. Och nu har jag inte definierat vad H1 är, men låt oss till exempel anta som ett exempel bara att H1 har den här formen. H1 av enhetsvektorn i X-led ger oss 1, 1, 0 och sen i Y-led så ger det oss 0, 1, 1. Då det är exempel på en matris som representerar en homomorfi från det tvådimensionella rummet till det tredimensionella rummet. Sen kan man fråga sig hur ser en homomorfi ut från det tredimensionella till det endimensionella rummet? Men det är precis samma struktur som förut. En matris, första kolumn, är resultatet av att applicera H2 i det här fallet då på första basvektorn, H2 på andra basvektorn och H2 på tredje basvektorn. Så i det här fallet har jag valt H2 vara projektionen, apply 1. Så vad betyder det? Jo, att den här funktionen, alltså en funktion som representeras som är en vektor i det här rummet B, den funktionen applicerar jag på värdet 1. Jag bryr mig inte om vad som finns i första eller nollte och andra kolumnen. Jag bara bryr mig om det mittersta värdet av en sån här vektor. Och basvektorerna som finns i det tredimensionella rummet. Jag kanske kan skriva upp det här. E0 är 1, 0, 0. E1 är lika med 0, 1, 0. Och E2 är lika med 0, 0, 1. Det är de tre basvektorerna som finns i B. Så om jag applicerar apply 1 på de tre basvektorerna, så apply 1 plockar ut det värdet 0, det värdet 1 och sorry, det värdet 0. Så det är en ganska tråkig matris. Den är en enda rad och den har tre kolumner som var och en har bara ett värde i. Men det följer precis samma mönster som förut. Och om man då vill kombinera och få homomorfin från A hela vägen till C så blir det matrismultiplikationen. Nu har jag råkat skriva den här till vänster och den här till höger, men ni ser att det är multiplikationer av M2 och M1. Så det är alltså den här vektorn ska multipliceras med den här matrisen, M2 gånger M1. Den kommer i praktiken att bara plocka ut de här två värdena. Men det är inte exakt vad resultatet blir som är intressant, utan bara för att få att ha en intuition över vad för slags objekt vi pratar om. För de här objekten och de här typerna är väldigt abstrakta. Men det är ganska konkret egentligen vad en homomorfi mellan vektorrum är tänkt att göra. Nämligen, vad ska jag säga, förberäkna vad homomorfin gör på basvektorerna, använd det, spara det i en matris och se till att varje gång en vektor kommer bara göra en linjär kombination med de vektorerna. Okej, ett par slides kvar. Förresten, en sak som vi vet som egenskap hos transpose och därmed också flip, det är att om vi flippar en matris två gånger så händer ingenting. Alltså om vi byter plats på rader och kolumner och sen byter vi plats på rader och kolumner igen,
så blir vi, då kommer vi tillbaka till början. Så det är en egenskap som vi kommer att utnyttja. Så vår specifikation av eval, tanken där är, som vi har sagt nu upprepade gånger, att om vi har en matris och plockar ut kolumn i, så ska det vara samma som att vi beräknar vad homomorfin gör på EI. Så EI är den IT-basvektorn och kolumnen vi har här ska vara eval av den här basvektorn. Om vi förenklar det här uttrycket en aning, vi tar bort i-et och vi tar bort i-et här, och då måste vi göra funktionskomposition av eval MVM och e. Kom ihåg att e var en funktion som ger basvektorerna. Så det är på något sätt e i sig representerar hela uppsättningen, hela mängden av basvektorer. Från 0 till 1 eller till 1 eller vad det nu är för indexmängd. Okej, så getCall M är lika med detta, fortfarande enligt specifikationen. Det jag håller på att göra här är att försöka få en definition av M. Så jag tittar först vad kolumn I av M är, vad getCall av M utan ett I, och sen vill jag få bara M. Och det jag gör då är att jag applicerar funktionen flip på båda sidorna. Så jag gör flip av detta och jag gör flip av detta. Och varför? Jo, getCall, kommer vi ihåg då, var lika med flip. Och flip av m är lika med m. Det är det som vi har skrivit här. Så om jag flippar den här sidan så får jag faktiskt bara m kvar. Och då har jag ett flip av det här uttrycket på höger sidan. Så att matrisen m kan jag alltså få av eval mvm composed e. Och det trevliga här då är att det här är just våran homomorfi H. Så det här är alltså också lika med flip av H composed E. Så jag kan beräkna matrisen M då med hjälp av den här beräkningen. Och varför gör jag detta? Jo, för jag vill komma vidare och se hur jag kan definiera på motsvarande idé, på sådana tanke, att plocka ut kolumn i från matrismultiplikationen. Så matrismultiplikationen enligt figuren här är tänkt att vara den matris som ska representera funktionskompositionen här. Det vill säga, om jag plockar ut ur matrisen kolumn i, så ska jag få det H2 av Compose H1 gör med EI. Nå, det har kommit fram till redan innan då att vad H1 gör med EI, det är det jag sparar till matris 1. Det är därför jag har syntax för jag har en syntax för just H1 som vi redan har. Så att här har vi någonting konkret som är ett indata M1. Dessutom så har vi då att funktionen H2 är lika med eval av M2. Det är också specifikation. Så vi kan ta oss ett led till. Nu har jag skrivit ut precis det jag skrev i de där blåa pilarna. Nämligen här har jag getCall, vilket var den inre delen. Och H2 var eval av M2. Så vad har jag gjort? Jo, jag har trollat bort H1 och H2. Och varför har jag gjort det? Jo, för att det är ganska osmidigt att försöka beräkna en multiplikation av två matriser med hjälp av två värden jag inte vet. Så istället för att använda H1 och H2 så vill jag använda matrisen M1 och matrisen M2. Okej, så nu har jag beräknat inte vad matrisen är riktigt, men jag har beräknat vad kolumn i matrisen är. Och det är ju en bra början. Så att på samma sätt som jag använde flip-flip-tricket nyss. Så det jag gör nu är att jag säger, okej, ta bort i-et från höger och vänster ledet. Då får jag den här raden. Nämligen ett getCall utan i, alltså allmänt sett getCall, är lika med ja, funktionskomposition av detta och detta. Så ingen stor magi där. Och i nästa steg så utnyttjar jag att getCall är lika med flip och flip av flip är lika med id.
Så då får jag bort, och jag renodlar den här multiplikationen på vänsterledet. Jag menar, all ekvationslösning går ut på att försöka hitta det man vill söka bara ensamt på vänsterledet. Och det har vi lyckats med här då. Den är lika med flipp. Jag har applicerat flipp på båda sidorna av det här uttrycket. Och nu förstår jag att det här uttrycket kanske inte ser jätteläsbart och enkelt ut, men det är ett uttryck som bara använder av syntax M2M1 och funktioner vi redan vet hur vi beräknar. Alltså eval, det var den här summan, linkom, så att säga, summan av skalning av VI och MI. Så vi, ingenstans i den här definitionen använder vi H1 eller H2, då vi bara använder matriserna M2 och M1. Så att om man sammanfattar, så vi har kommit fram till den gröna rutan i mitten, en definition av matrismultiplikation. Den är abstrakt och kanske inte så man normalt sett tänker på matrismultiplikation. Men den är en konkret implementation som man verkligen kan köra i Haskell. Och här har jag egentligen bara sammanfattat den tillsammans med typerna, så att vi ser vad vi håller på med. För det är ett ganska intressant mönster. Så här har jag också sammanfattat det jag sa från början, att stora A är vektorer över indexmängd lilla a, stora b över lilla b, stora c över lilla c. Och vad gör matrismultiplikationen? Ja, här är det många typvariabler. Så vi måste ha tre matriser med samma skalärer i. Är det reella tal vi arbetar med, så måste vi ha reella tal i alla tre. Och sen måste den här reglerna över kolumner och raders dimensioner stämma överens. Och här blir det översatt till typvariabler. Så notera att A och B och sen B och C. Vi har alltså en koppling här, kan man säga, mellan B och B. Så de två måste vara samma. Och det är den här vanliga regeln att matriser som multipliceras, så måste den inre dimensionen stämma överens. Och det inte bara stämmer överens, utan den också försvinner. Så att i resulterande typ, matriser med dimensionen A gånger C, så finns inte B med, för vi har summerat över alla de här B-värdena. Och sen bara för att påminna sig då, den här eval MV, som vi har kallat eval hela vägen för att den översätter syntax till semantik. Men det är också ett annat namn för den, är mull MV, alltså multiplikation av en matris med en vektor. Och där ser man också indexens nytta. Alltså matris som tar A till B tar alltså vektorrum A till vektorrum B. Okej, det här var då en härledning av matrismultiplikation i termer av specifikationen av de här olika grejerna. Den förutsätter att vi har de här typerna på plats, som vi har sett här uppe. Och det är inte någonting som man kanske suger in och automatiskt lär sig utantill, men det ger en förklaring för hur det kommer sig att man kan kombinera rent syntaktiskt matriser. Och det förstås har ju den praktiska tillämpningen sen, att om vi har, som jag såg för ett par slides sen, en vektor som, eller en matris som representerar den här och den här, så kan vi kombinera dem och sen beräkna hela vägen i ett svep. Och ibland kan det vara så att både den här matrisen och den här matrisen är stora matriser, medan resultatet här är en liten matris. Så man kan alltså genom att beräkna den här matrisen och sen hålla sig till den, undvika en massa onödig beräkning av det mellanliggande resultatet B här. Okej, det var allt för dagens föreläsning.